Syftet med att koppla det här akademiska navet närmare näringslivet är just att göra Nyköping mer attraktivt, göra oss mer rustade för att klara omställningen och bli ännu bättre på att få människor i arbete. Akademisk kompetens är inte helt lätt att finna egentligen någonstans i landet. Och därför så ser vi också det att vi behöver i större grad utveckla våra egna talanger. Vi kan inte helt förlita oss på att vi hittar i grannkommun eller på andra ställen personer, utan vi behöver också jobba tillsammans med näringslivet för att vidareutveckla den personal som redan finns här i området. Triflan AB är ju födda ur akademin, men jobbar ju kommersiellt helt och hållet idag. Och det finns ett kunskapshubb väldigt nära till Nyköping, och Nyköping har en industrihistoria. Det finns väldigt mycket kunskap, en praktisk bemärkelse hur man gör saker här nere. Tre av våra anställningar har vi ju gjort genom att anställa direkt från KTH. Det vi är ute efter här är att göra det lättare för företag, även om man själv kanske inte är akademiker eller har vana av att ta kontakt med universitet, att hitta de här, få de här kopplingarna, göra de här, få de här kontakterna.